hemma. Oj. Oj. Vem är du? Hej. Det här är bara en dröm. Jag drömde en mardröm. En tjuv kom. Min väckarklocka är inte riktigt. Nej! Men mina saker! Mina pengar! Nej! Det här får hända. Pappa! Pappa, vi har haft inbrott! Nej, det är inte sant. Vi måste agera direkt. Och jag ringer polisen. Ring. Hallå, vi har haft inbrott här. Kom ögonblickligen. Var vi bor? Ja, jag vet knappt var vi bor. Jo, Päronvägen 78. Skynda er på, kom så ni kan. Jag kan vara vakt! Jag var